valde fiskeräddningsvillan för att vi har byggt ett hus tidigare med en annan leverantör. Och började, ja, vi ville i alla fall välja en annan leverantör och vara lite mer kritiska när vi tittade runt. Och fastnade ganska snabbt för fiskeräddningsvillan. De är fina hus, vi gillade husmodellerna och kände, det känns som en väldigt så här, all standard är väldigt gediget. Så, ja, hög standard. Hög standard. Och sen flexibiliteten, ja. Att det gick att rita in. Ja, men det var inget problem att anpassa efter vår tomt som är ganska liten och speciellt lite smal på vissa ställen. Och då kände vi att det var liksom inga problem. Medan andra leverantörer, då är det lite mer att man måste följa deras standardhus mera. Ja. Nej, men vi valde tomt efter läget i första hand. Det var jag som började titta på tomter, ville flytta närmare familjen framförallt. Och ja, då dök de här tomterna upp lägligt och bra. Och det ligger nära natur, det är viktigt för oss. Och nära, även nära badplats, det är trevligt att bo nära vatten, det gör vi idag och det vill vi gärna göra igen. Och sen var det bra läge mellan Uppsala och Stockholm. Och jag är från Uppsala och har lantställe där, så, eller utanför Uppsala. Så det var både nära Stockholm och nära Uppsala och nära Arlanda. Vi reser ju mycket. Så. Och sen valde vi också lite mindre tomt än vad vi har idag. Den är typ nästan hälften så stor. Mm. Och vi känner att har man över 1000 kvadrat så är det mycket att ta hand om. Och en liten tomt kan man lyxa till lite mer på själva tomten och ha lite mindre. Det blir lite mindre att ta hand om. Mm. Det kände vi också att vi var lite färdiga med den här stora tomten. Det är väldigt tidskrävande. Som tar typ 2 timmar att klippa och sen är man knappt klar med hälften. Nej. Ja, när vi gjorde planlösningen så utgick vi ganska mycket från att vi har byggt tidigare och att vi har bott i 2 hus nu och vad som liksom vi har saknat eller vad vi tycker var praktiskt bra. Mm. Det var viktigast. Så liksom... Vissa saker har vi tagit med oss in i det här nya huset och vissa saker har vi valt bort. Så lite sånt här. Ja. Okej, vad använder man ofta till vardagen? Badrum liksom. Mm. Okej, så vi har ritat in 3 badrum eftersom vi har snart 2 tonårstjejer och jag vill också kunna gå på toa någon gång. Mm. Tänkte jag. Så att, och sen har vi en hunddusch som gör hundarna. Byggde vi in. Mm, har vi ritat in. Och förvaring har vi tänkt på också. Så vi har mycket bättre garderobslösning än vad vi har haft tidigare hus. Så att det är mycket såna praktiska saker som man värdesätter. Vårt första hus byggde vi i en bastu. Det har vi inte ens haft på tanke nu. Det känns helt... Nej, utan vi har satsat mer på det här praktiska funktioner. Liksom. Mm. Och vad man har, eller vad vi gillar, den här öppna planlösningen till exempel. Mycket gemenskapsytor liksom nere på nedervåning. Vi har ju valt ett tvåvåningshus nu. Så det är ja, liksom trevligt häng både i köksö och en liten utbyggnad vid matsalsbord och sådär. Det viktigaste med bygget för mig, det har nog varit att få till planlösningen på ett bra sätt. Och men känna att det blir som man verkligen som man har tänkt sig i sitt huvud. Och men det här med köket är väldigt viktigt för mig. Kök och badrum. Vi har lagt lite extra krut på det. Ja, viktigast för mig är att jag får en pool. Eller vi. Jag och barnen vill ha en pool. Så det har varit viktigt för mig att få en bra baksida. Liksom, och med bra kommunikation mellan huset och baksidan. Och... Ja, jag gillar att bada. Så att poolen har varit viktig. Sen också planlösningen överlag såklart. Den har vi haft stort fokus på. Så den har också varit viktig för mig. Vi har i stort sett varit överens hela tiden under processen hittills. Vi tycker ganska lika. Jag tror vi båda har en rätt bra bild av vad vi vill ha. Jag har en lite bredare smak än min fru. Så... vissa saker vill hon som hon vill ha som hon det blir som hon vill. Kan man säga så? Ja, jag ska inte säga att vi har blivit oense utan vi är i stort som Peter säger överens, men det är ju vissa saker som man har fått han har fått vika sig lite kanske. När det gäller garaget så den här gången eftersom vi byggt tidigare så byggde mycket större garage än sist och vi byggde även ett förråd i bakkant så garaget med förråd är 9 meter som vi vet att förvaring är oftast något man har för lite av. Vi rekommenderar att bygga ett lite större garage och tänka till. Det är helt klart värt. Ja. Och tänka garageförråd i samma liksom, om man kan. Mm. Ja, men mina bästa tips då när man ska bygga nytt hus till exempel att kolla verkligen tomten och solläget.
För att det har vi också lärt oss tidigare, att även om det är söderläge så är det inte säkert i kvällssol till exempel, om det är trädtoppar som skymmer och sådär, att man åker dit på olika tidpunkter och kollar det. Och sen att man verkligen kollar upp olika husleverantörer och ser att det motsvarar ens förväntningar, verkligen gör en noggrann undersökning där, så att det känns bra. Mina bästa tips är att räkna med redan från början allt ni vill göra, även på tomten liksom. För annars så blir det oftast att man bygger ett hus och sen så är det 400-500 000 till som ska till för att göra klart tomten. Så ta med det i kalkylen, så blir det inga överraskningar på slutet helt enkelt. Det har varit väldigt, väldigt proffsigt och bra bemötande hela tiden från säljaren, och vi har gjort lite ändringar, ganska mycket ändringar fram och tillbaka med fönster och dörrar och sånt. Och det har aldrig varit något problem och aldrig varit jobbigt eller någonting att vi har velat ändra oss. Så det tycker jag, det har ju verkligen, verkligen varit värdefullt. Och, men vi har ju också haft olika önskemål. Och det, det har verkligen blivit som vi har velat hela vägen. Men det känns inte som, tidigare så har det känts lite mer fabrik. Man köper en produkt och de är lite så här, när man ska ändra så är det lite jobbigt. Här har det aldrig varit det problemet. Nej. Utan det känns väldigt personligt i hela processen.